Anders, då är du här på din första riktiga arbetsdag i Frölunda. Hur är dagen hittills? Ja, men det är ju grymt kul att vara på plats och få... sen känns det som att det var en lång sommar, så kul att träffa grabbarna och ledningen och börja komma igång och tänka hockey igen. Så det känns enormt kul att vara på plats. För många så är du ju redan ett välkänt hockeynamn, men berätta för dem som inte vet vem du är. Vem är du? Ja, men Anders Burström då har blivit en dynam i åldern av 44. Jag är född och uppvuxen i Luleå. Har varit tränare då under 3 års tid uppe i Luleå mellan 2014-2017. Var även assisterande tränare i Piteå Hockey under 2 år, mellan 13 och 15. Haft en lång karriär själv som spelare. Kom upp i Luleå Hockeys A-lag som 17-åring 1994. Gjorde totalt 15 säsonger i Luleå Hockey och en liten utflykt till Finland i HPK och Jokerit i början av 2000 och 2 säsonger i Södertälje Sportklubb också under 2004-2006. Så att, en hel del hockey i olika miljöer har varit. Och när du är här då, karriären fortsätter i Frölunda, vad vill du uträtta här? Ja, men vi är ett stort team bak i gänget och tanken är att jag är en del av en bricka i ett stort pussel där det ska bidra med mina egenskaper och den person jag är för att vi ska fortsätta göra saker som vi har gjort jättebra för under en lång, lång tid och såklart ska vi krydda med saker och göra ännu bättre. Det är lite rått går ut på. Första dagarna, första veckorna, hur ser den ut för dig? Ja, men först och främst är det ju nu är en första vecka och komma igång, mycket fokus på få fysbiten och få igång kropparna och känna på grejerna på is. Så att killarna har ju 2 dagar där de styr lite själv över isverksamheten. Sen i slutet av veckan så blir det lite mer uppstyrt och efter helgen så räknar vi vara igång fullt ut och med mer organiserad verksamhet och organiserad träning. Så att, det känns som en bra komma igång vecka här och lära känna varandra på ett bra sätt också. Frölunda står ju nu med 3 Luleå-tränare då, eller 3 tränare från Luleå i båset. När ni var yngre, hade ni någon relation till varandra, ni 3? Ja, men Kristoffer och jag, vi är ju födda samma år och har ju spelat hockey unga år tillsammans. Jag tror vi har spelat lag sedan vi var 8 år och följts åt hela vägen upp genom hockeygymnasiet. Vår hockeykarriär har ju följts åt, sen skildes det åt när Kristoffer flyttade söderut och jag var kvar uppe i norr. Roger har ju känt till redan när han var spelande tränare i Bärnäsets AIK uppe i Luleå i division 2 och sen har han ju var en av min coach under min tid under i Luleå Hockeys A-lag också då. Så att jag känner till varandra under ganska lång tid sådär, så att det känns jättekul att jobba tillsammans med dem. Vi är lite olika personligheter och jag tror vi kommer komplettera varandra bra. Tack så mycket. Tack.